Ja, tack så mycket att jag har blivit inbjuden till den här föreläsningen. Jag heter Ville Moberg och det är om mig som det här handlar egentligen. Ja, när jag växte upp så var det en fattig uppväxt i Småland och jag var det fjärde av sju syskon. Jag gick ungefär halvtid i skolan men där fick jag upp mitt intresse för böcker och tyckte det var riktigt roligt att lära mig skriva.